ditt tro. Vi är här, vi är beredda att ta emot det. Så. Tack Jesus. Du talar till oss nu igen. Amen, tack Jesus. Kom. Så här är jag bara. Tack Jesus. Jesus. Tackar dig för att den heliga ande just nu verkar. Amen, tack Jesus. Vad kommer du? Jag tar för stor på din grund och mitt hjärta. Amen, tack Jesus. Amen, amen, amen. Amen, halleluja. Eller vad säger du då den? Halleluja. Ja, vad ska man säga? Hej och välkomna. Tack. Det var bara du, mami. Ja. Och Göran. Och kanske lite grann där borta, men resten var det bara... Hej och välkomna. Tack så jättemycket. Ja, kan jag tänka mig, men nu kom Mario så nu är det dags att vakna. Det här med lovsången är det bästa. Det är det bästa. Jag försvinner. För mig skulle jag vilja kalla att lovsången är som en drog. Jag försvinner, min vän. Jag är i min egen lilla värld. Jag sitter och njuter hans närhet. Lovsång är grymt bra. Vi ska också hälsa välkommen till våra gäster långt ifrån Norge. Välkomna ska ni vara, verkligen. Ja, välkomna. Hoppas ni förstår mig. Ja, det är bra. Jag ska översätta till dem. Det är bra. Jag ska försöka snacka rikssvenska. Det kanske inte går så bra. Men jag ska göra mitt bästa. Som vanligt i morse så var jag i mitt huvud. Det är söndag. Vad ska vi prata om, Gud? Och jag fattar inte varför jag bryr mig så mycket. Ärligt talat, på varje söndag så händer det någonting. Men idag så tog jag till en ny taktik. Så ni alla har sett, min vackra dotter har kommit hit. Och hälsa på pappa. Och i morse så frågade jag henne, vad ska pappa predika om idag? Och så tittade hon på mig. Det borde väl du veta ungefär. Och så sa jag till henne, men tänk efter, vad skulle du vilja höra? Vad längtar du efter? Och det gjorde på minuter, det var helt tyst. Den gjorde längsta tysta hon har varit idag. Hon var helt tyst då. Och så säger hon, hur man hittar tillbaka. Och i mitt huvud liksom, hittar tillbaka. Ja, pappa sa hon. Många kristna kanske har tappat den här kontakten med Gud. Hur hittar de tillbaka? Jag kanske har tappat kontakten med det gamla som jag hade. Hur hittar jag tillbaka? Och då tänkte jag, wow, vad häftigt alltså. Vad häftigt. Samtidigt en sak till jag tänkte på. Som jag reagerade på när vi sjöng lovsången. Min dotter ringde till mig igår förmiddag. Sorry, Jose. Du får slakta mig sen. Min dotter ringde mig igår förmiddag och var jätteledsen. Och säger till mig, pappa, jag pallar inte vara här. Vad ska jag göra? Jag vill komma till dig. Och då känner man det här, pappa, de vill komma till pappa. Jag vill komma till dig och jag liksom, wow. Just nu så funkar inte min telefon så jag sa jag kan inte ens swisha till dig så vi kan betala biljetten och sånt liksom. Så ringer hon till efter en liten stund, jag har fixat det. Jag kommer till dig idag. Okej, blev det lite så. För mina unga är väldigt duktiga på att säga jag kommer. Och sen så händer det någonting på vägen. Men hon kom. Vet du vad jag tänkte på det här? Som jag sa, min dotter var lite ledsen, det är saker och ting i hennes liv som har hänt. Allt är kanske inte 100%. Vad sökte hon sig till? Pappa. Vad borde vi söka oss till när vi känner likadant? Pappa. Det var det jag tänkte på när vi sjöng. Och då tänkte jag, wow, min dotter ringer till mig och hon har sin mamma ännu närmare. Hon har sina syskon ännu närmare. Men hon ville till pappa. Och då tänkte jag, wow, vem söker jag mig till när jag inte har det på? Pappa. Så nummer två, förlåt mig. För jag brukar ringa till mamma och pappa först. Sorry. Men alltså det skulle låta lite bättre. Men alltså, den där grejen liksom, den där känslan liksom att när jag mår dåligt, när jag inte kan någonting, jag sticker till pappa. Det är så vi borde känna hela tiden också. Och inte bara som Yvonne sa liksom, när vi mår som sämst, det är då vi skriker. Alltså, det behöver inte vara just det här liksom att jag mår jättekast just nu och allt det, utan det finns någonting inom oss som går sönder. Någonting som är längtan, whatever det kan vara, som gör så jätteont.
som man längtar till pappa. Och den längtan vill jag ha. Jag vet inte vad du är, men den vill jag ha. Jag ska läsa idag från Joshua, kapitel 1. Vi börjar från vers 1. Det är en precis Moses var varit död. Och då står det, när Herrens tjänare Moses var död, sa det Herren till Joshua, Nuns son, Moses tjänare. Min tjänare Moses är död. Bryt nu upp och gå över Jordan, du och hela folket, in i det land som jag ska ge åt Israels barn. Varje plats där ni sätter er fot har jag gett er så som jag lovade Moses. Från öken till Libanon och ändå till den stora floden Eufrat, över hela hetiternas land och till stora havet, västerut, ska ett område sträcka sig. Ingen ska kunna stå emot dig under alla dina livsdagar. Så som jag var med Moses, så ska jag också vara med dig. Jag ska inte lämna dig eller överge dig. Var stark och frimodig, för du ska som arv åt detta folk fördela det land som jag med er har lovat deras fäder att ge dem. Var bara stark och mycket frimodig, så att du håller fast vid och följer allt den undervisning som min tjänare Mose har gett dig. Vik inte av från den, vare sig åt höger eller åt vänster, så ska du ha framgång vart du än går. Så ska du ha framgång vart du än går. Då tänker jag på det här som min dotter sa, hur hittar jag tillbaka? Vad är det jag ska hitta tillbaka till? Och det tror jag nämnde både Yvonne och pappa, och redan nämnt den. Det jag ska hitta tillbaka är till den här första kärleken när jag träffade Kristus första gången. Till de här gångerna liksom då jag har varit i nöd och jag har skrikit och han har kommit i av en solljus eller en glimt någonstans, men han har varit där. Vi ska gå tillbaka till den platsen som gjorde oss lyckliga första gången. Det är där vi borde vara. Men hur hittar vi dit? Och det var det jag tänkte på när Jasmin sa att hon skulle komma. Hur hittar vi dit? Gå till den som kan ge dig trösten. Gå till den som kan visa dig vägen. Gå till den som kommer säga, vilken till vänster, vilken till höger. Gör så här. Det är inte det lättaste alltid. För vi har en förmåga att vika till vänster eller höger. Jag har varit jätteduktig på det. Det är inte det lättaste. Men han säger också där att om du inte viker någonstans så kommer jag vara med dig i alla dina dagar. Vet du vad det bästa med detta här är? Till dig som söker tillbaka till det här som du längtar, känner efter, whatever, hur du är med. Det är att det kvittar hur du är som person. Vad du än har gjort. Om du har sagt ja eller nej. Min Gud är en trofast Gud. Och han har sagt jag kommer vara med dig alla dina dagar. Hur många gånger har inte jag berättat om jag skulle bli skjuten där. Jag skulle bli tagen av polisen där. Och det hände ingenting. Och då sa jag, men vilken tur jag hade. Nej, han har sagt, jag är med dig i alla dina dagar. Igen, behöver jag vara perfekt? Nej. Behöver jag gå ner på mina knä 24/7? Nej. Vet du vad jag behöver göra? Det märker jag mer och mer. Att den stunden jag har med han, ska jag ge honom 100, 110, 150% i den stunden. Det är det han vill ha av mig. Han säger i Bibeln, hava inte andra gudar jämte mig. Svart för Gud alltså. Men se mig någon som inte är svartsjuk. Om jag sitter och snackar med dig och du tittar inte ens mig i ögonen och du sitter med din telefon. Jag kommer nog inte bli svartsjuk, men de kommer lära känna dig i akuten, eller hur mamma? Och då tänker jag liksom, det enda han begär av mig, att när du sjunger, sjung med fullt hals. När du ber, mig bara. När du vill vara med mig, var med mig. Sätt inte och tänk på, vad ska jag laga till mat? Åh, kärringen var så här i morse. Gubben sa så. Min morsa var så. Min dotter var så här.
allt det ska bort. Han vill ha dig just den stunden till 100%. Det är det han säger. Hava inte någon annan jämte mig. Tänk inte på någon annan. Det är du och jag just nu. Det är det enda han vill. Jag kommer vara med dig i alla dina dagar. Jag är lite styrigen så fick inte musik komma in. För han hade inte varit riktigt lydig. Han hade gjort det som han tyckte var bäst. Det funkade, men han var inte riktigt lydig. Fattar du? Han fick inte komma in. För han gjorde inte som pappa sa. Fattar ni vilken skillnad det är idag? Vet ni hur många gånger jag har inte gjort vad min pappa har sagt? Och här står jag. Så bara där är en bevis. Du behöver inte vara perfekt. Ge mig allt du har nu. Inte fem minuter sen, inte fem minuter från och med nu. Nu. Så kommer jag vara med dig alla dina dagar. Jag kommer ge dig vad ditt hjärta önskar, vad ditt hjärta begär. Fattar du vilka löfte han har gett oss? Och det enda vi behöver det är att ge honom de där fem minuter vi låtsjunger helt och hållet till honom. Han har inte sagt till mig, Mario, jag vill se dig sjunga 24 timmar. Mario, jag vill se dig på knä 24 timmar. Det har jag aldrig hört. Men Mario, ge mig ditt hjärta. Ge mig den stunden. Men ge den till mig. Det är vad han vill. Och för att svara på min dotters fråga. Hur hittar vi tillbaka? Han är vägen, sanningen och livet. Och om någon vet det, det är min dotter också. En gång i tiden så sjöng hon i lovsången i Malmö. Alla mina barn är döpta. Så hon vet precis vad det handlar om. Så jag säger till er idag, jag tror inte min dotter kom hit för jag är pappan. Utan hon ville träffa en far. Och idag träffar du honom. För här är den enda som kan hjälpa dig. Han är den enda som har sagt, jag är med dig alla dina livsdagar. Fattar mig så mycket skit jag har gjort i mitt liv. Och han är med mig. Han är med mig. Och så som han är med, med mig är han med dig också. Just nu. Det enda han vill är att du lyfter in honom och säger till honom. Här är jag. Jag som Petrus när han håller på att sjunka. Han lyfter armen och skriker hjälp. Och hjälpen kom. Jag har stått också och skrikit hjälp. Inte en gång, flera gånger. Och hjälpen har kommit varje gång. Ibland fortare än andra gången, men varje gång har hjälpen varit där. Och så kan jag fortfarande gå och säga liksom, jag undrar om det finns en Gud på riktigt. Fattar ni så dum i huvudet jag är? När jag vet allt han har gjort för mig och ändå så kan jag tvivla ibland. Men jag brukar trösta mig och säga, utan tvivel så finns ingen tro. Det låter det funkar på mig i alla fall. För hade inte jag trott på Gud som jag gör idag, så varför skulle jag ha någon tvivel överhuvudtaget? Så för mig är tvivel en bevis på att jag tror på någonting. Och det är någonting heter pappa. Och han kan alltid, alltid hjälpa dig. Så som det ser ut där ute idag, regnigt och grått, så kan det vara i våra hjärta också. Men när du ropar efter hans namn så kommer ljuset. Och där det finns ljus finns inget mörker. Så släpp ljusen in i ditt liv. Snacka med honom och säg vad du behöver. Han vet vad du behöver, men han vill höra din röst också. Till och med jag som människa när jag svarar i telefon. Ja, ja, hej då. Men han vill höra min röst. Wow. Vilken pappa vi har. All ära till min pappa.
Han vet att jag älskar honom och jag respekterar honom som jag inte respekterar en man i denna världen. Men inte han har en chans mot han. För det är tack vare han som jag har han. Det är tack vare han som jag har er. Det är tack vare han ni har allt det ni har runt omkring er. Så det enda vi borde göra är att tacka, tacka, tacka och tacka om igen. För han kommer aldrig att lämna din sida. Amen. Amen. Varsågod. Varsågod. Så. Är Gud god? Ja, finns Gud i Norge? Ja, vet jag inte. Vet jag inte. Då ska vi få Niklas att berätta lite grann om det. Ja. Ja. Jag ska göra. På svenska, Niklas. På svenska, inte norska. Norska. Jag ska pröva.